NFTU, Nordisk Film- och TV-union, gör inspelningar av samtal med film- och teaterpersonligheter för arkiv och dokumentation. Idag, den 7 juni år 2000, är vi hemma hos Göran Lindgren, Erik Dahlbergs allé i Stockholm. Jag heter Per Lönndahl och tekniker i Åke Kings. Göran föddes i Stockholm i oktober 1927. Pappan jobbade med trävaror. Men, och där jobbade Göran ibland också på sommartid. Men jag vill fråga dig, var du intresserad av bio redan då? Ja, bio har jag väl varit intresserad av, måste man säga. Jag började så fort man kunde gå på matiné själv. Så gick jag både på ett och tre. Så kunde jag sen få upp en stant i kvällsföreställningen också. Så var det stort nöje för mig att klämma även en sådan. Så att det, men det var ju för att det var roligt. Det var ju inte speciellt filmintresse. Sen jag hade helt enkelt jäkla roligt på bio. Vilken var idolen? Jag tror inte jag hade några idoler, men jag såg ju alla de här svenska stjärnorna. Och Tor Modén och Åke Sylund och Sickan Karlsson. Det var ju en viss fest när Sickan och Åke hade premiär på midsommarafton. Eller däromkring på sin senaste sommarfilm till exempel. Så att... Annars utländska stjärnor, det fanns inga stora där. Utan... Inte i Ruffin heller? Nej, det kommer så småningom kanske, men nej. Det var, jag hade nog inga speciella idoler. Det var filmen som jag gillade i största allmänhet. Kommer du ihåg någon? Jo, jag kommer ihåg massor av film. Men det är väl ingen sådär som jag nu håller på och klänger fast vid. Utan jag har liksom gått vidare. Du ser gärna dem i repris på televisionen kanske? Ja, nu går de här på dagtid här. Och det är ett stort nöje. Jag har märkt att jag ser väl inte hela filmerna. Men det är ett stort nöje att blicka tillbaka på dem. Och hänga med en bit. Och framförallt är det ju väldigt roligt att se alla de här gamla skådespelarna. Som man får se, så att säga... Vad de gjorde och det är hemskt roligt. Ja. Hur duktiga de var. Ja, de var fantastiska. Ja. De var fantastiska. Utbildning? Ja, skolan har jag aldrig varit road av. Den sov jag mig igenom i princip. Och tvingade min stackars far att jag fick lämna skolan någonstans mitt i realskolan. Och då tyckte han att någon jävla ordning får det vara så att han skickade upp mig till ett sågverk där jag låg och praktiserade en tid. För att när jag kom hem sen skulle jag börja på Pålmans handelsinstitut. Och då hade jag ju nått en 16-17 år sedan. Och där började jag. Och när jag gick ut därifrån så sökte jag mitt första jobb och det fick jag direkt. Det var ont om folk, de var jätteglada när det kom någon och sökte på deras annonser. Så jag sökte och fick... Assistent till kamrern heter det visst. Men sen gick jag ner på gatan. Och där träffade jag Toivo Paulus som jag kände mycket väl och vi var goda vänner. Och han sa, nu ska jag ut på turné. Och vi har ingen inspicient. Ska du följa med? Självklart så jag följer med. Så jag gick tillbaka på kontoret igen och sa, ledsen, jag kan inte börja den 1 september som jag tänkt. Men jag kommer gärna den 1 januari. Och de var fortfarande lika lyckliga. För det var ju otroligt. Alltså, detta var 46. Alltså omedelbart efter kriget. Och det fanns tydligen inte folk att få för pengar. Så att jag fick komma tillbaka den 1 januari. Men då var jag ute på turné hela hösten med Toivo. Och en pjäs som heter Fallet Winslow Boy var Riksteatern. Och det var ett stort eventyr verkligen. Jag fick verkligen se alla teatrar i hela Sverige. Och de var med och se hur de fungerade och så. Och så hade jag en liten roll, jag var fotograf som kom in och fotograferade mitt upp alltihopa. Och det var ett stort äventyr verkligen. Ivar Kåge gjorde huvudrollen, Inga Bodil Wetterlund. Många av de gamla skådespelarna, Olle Florin och Ingrid Åström och allt vad de hette. Ja, det var en rolig tid. Men så kom jag tillbaka och började på oljebolaget och där satt jag och skräpade ett tag. Tills jag, min pappa tyckte återigen att nu var det nog dags med trävaran. För han tyckte egentligen att det enda man kunde syssla med det var stål och trä och järn och sådana saker. Stabila saker. Själv hade arbetat med trä väldigt länge. Så att då skulle jag flytta upp till honom då och sitta med honom på hans lilla kontor. Och
Då hade jag ju redan börjat lite grann med en egen verksamhet helt vid sidan av det här. Med att ta hand om folks ekonomi och då speciellt inom film och teater. Men det var ju övriga frilanser i yrken som konstnärer och journalister och sånt där. För att det tyckte jag liksom att det behövde de hjälp med. Jag såg det på nära håll. Toivo blev min första klient, Toivo Pavlo. Och han på Fasman blev nummer två. Och här samlades så småningom en stor skara människor som jag fick oerhört nära kontakt med. Vi blev både vänner och glada så att säga, arbetskamrater man så får säga. Och det var, egentligen så var det ja, kanske den roligaste tiden jag haft. För man kom människor så nära på ett sätt som man inte gör annars. Och framförallt inte som direktör. För då är man ganska långt borta från den nära kontakten. Även om det kan uppstå då och då i sådana tillfällen också. Så att den där verksamheten växte och växte och växte. Och till småningom lade jag ner den där trevaruagenturen när pappa dog. Och fortsatte då min verksamhet istället som tog min fulla dag och med därtill. Och i den här verksamheten fick jag bland annat rum också med att vara artistchef på Hamburg Börs ett par år. Och det var också en rolig epok. Men det var så att säga mitt i alltihopa det här. Och det var ju då ganska nytt med restaurangvarieté på krog. Så att det var oerhört roligt. Det var också helt annorlunda. Jag hann vara med i produktionsreden av kortfilmer och jag hann med olika saker i den här verksamheten. För mina klienter hade olika intressen. Vi ska inte tala om Jarl Kulle som skaffade sig stort jäkla lantbruk nere i Skåne. Som jag också fick administrera från Stockholm då. Jarl var ju väldigt... Han var en företagare. Inte bara skådespelare, han var en företagare. Han sålde småningom lantbruket och köpte ett hyreshus här på Östermalm istället. Man förstod att det var bättre affär och kanske också lite lugnare att hålla på med. Men genom att alla de här människorna som jag hade hand om hade såna olika intressen så kom jag in på väldigt mycket olika områden. Och det var ju fruktansvärt roligt. Det var, men den ena dagen var ju inte den andra lik. Och så hela tiden denna verkliga vänskap som fanns i bilden. Många av dem blev ju vänner för livet. Och är vänner för livet. Och det där höll jag då på med. Tills jag vaknade en morgon helt urled. Allting gick fel. I kroppen hade bara upphört att fungera. Jag hade överansträngt mig. Jag hade misskött en halsfluss. Och hamnade på sjukhus och låg där en månad och skräpa. Och gick omkring och tittade i golvet eller i taket eller i himlen ett par månader till. Och då bestämde jag för att det här går nu inte. Här kan man lägga ner precis hur mycket tid som helst. Och jag gjorde det. Ibland upplevde jag nästan att jag fick låsa in mig för att inte nås av vare sig telefon eller bud. Så att när Erik vänner om jag en dag talas vid om ett kontraktsärende beträffande Jan Malmsjö som skulle medverka på Skala teatern i en produktion där. Så var alldeles nära jul. Så säger Erik någonting om att Erik och Jenny har då chef för hela Sandra-koncernen kan man säga. Hans stora intresse var också teaterna. Och säger han att ja, nu har jag ju lämnat advokatyrket bakom mig och det är så skönt därför att det innebär att man kan fira jul i lugn och ro och ta ut sina lediga dagar. Ja, säger jag, det förstår jag mycket väl. Jag sitter nog grunnar på samma sak att jag ska nog lämna den här verksamheten bakom mig ett tag. Därför att jag tror inte att det är riktigt hälsosamt att hålla på dygnet runt som man får göra. Så spännande, sa han. Låt oss träffas. Och det gjorde vi. Och det var ju då ganska många och långa samtal vi hade med varandra innan vi kom överens om hur vi skulle ha det. Det var ju stort chok man lämnade bakom sig här.
Jag hade ju liksom rumsterat om riktigt ordentligt. När jag tillträdde den här verksamheten som jag startade så var det ju liksom en djungel. Det var ju teatercheferna och filmbolagscheferna var ju kungar. Och var och en hade då sina nyckel för sig. Åkesson på Sandlatierna som var chef där, han vägrade betala till övertidsersättningar till exempel. Semesterersättning var en annan sak som inte var populär. Georg Rydberg berättade att på Blanchteatern när han kom och skulle hämta ut sin semesterersättning så möttes han av Rockan som sa fy på sig Rydberg. Ska han ha semesterersättning? Det tyckte han var otillständigt. Och det var alldeles nytt då liksom. Så det är självklart att de tyckte inte det var kul. Övertidsersättningen, det retade upp oss alla inom min kära klientel och inklusive mig själv. Så vi gjorde en häftig propaganda inom Teaterförbundet och fann att där fanns inget stöd att hämta. De hade ingen ork och ingen kraft. Så vi hetsade upp oss själva här i Stockholm. Sen åkte jag till Göteborg och åkte till Malmö och hetsade upp dem där nere. Så att det blev så småningom en riksstämma där hela styrelsen fick gå och en ny styrelse kom som tillsatte Rolf Rembe. Och sen blev det ordning på torpet på Teaterförbundet. Så sen kunde man så att säga lita på deras avtal. Och det var ju nytt och fräscht för den tiden. Men det var mycket sånt här som man lämnade bakom sig. Det är ett stort äventyr. Med många, många olika trådar som man fick nysta upp och dra i. Och så småningom ser det att rätta ut sig. Populär var jag ju inte bland det arbetsgivarläget. Var ungefär som pesten har jag en känsla av. Jag en gång när jag satt och grävde i papperna där jag började på Sandra så hittade jag ett protokoll där filmproducenten hade haft möte. Inte förening utan privat som gör. Och där stod jag, den här Lindgren ska vi akta oss för. Förstod väl inte i princip att han inte skulle få vara med och förhandla med honom, så att de skulle försöka undvika det. Och Molander på SF, han försökte väl också i princip. Han var då chef för SF-partierna. Så att när Ulf Palme kom upp den gången och sa att vi får förhandla, ni får förhandla med Göran Lindgren. Så sa han, det gör inte vi, sa Molander. Ja, tack, då får det vara så. Ulf Palme reste sig upp och sa, men ja, låt oss få gå, jag ska ringa Göran Lindgren. Så att det var besvärliga situationer, men det redde alltid ut sig. Och alltid till min fördel på något mystiskt sätt. Så jag landade alltid med fötterna på jorden. Men som sagt var, då möttes Erik och jag. Och det var ju ett spännande möte, för att jag visste ju vad jag ville. Jag tänkte inte lägga ner den här verksamheten och gå ut i slags chansförhållande. Utan jag sa, han fick klart för sig att jag hade bara en ambition, att bli chef för Sandra. Och det var ju då lite problematiskt för honom att presentera denna gåva från himlen för sitt bolag och sin styrelse och alltihop det här. Men Erik var ju en magnifik person på många sätt. En helt unik person. Jag måste säga att han efterlämnade ett minne som är både roligt, spännande och jag skulle säga historiskt. För han kunde berätta om Stockholm, Stockholms liv från hela sin tid. Och det var inte kort tid han hade varit med i livet. Han var redan då en 60, ja, över 60 års man. Och upplevt verkligen cirklarna i Stockholm. Både som jurist och privat. Och man kunde resa med honom. Man startade på måndag morgon och kom hem på lördag eller fredag. Och man var underhållen hela tiden. Han berättade och öste ur sina minnen som var fantastiska. Nåväl, vi kom överens om att jag skulle börja rent allmänt som direktörsassistent. Och då kände jag ju Sandra ganska väl. Jag hade haft klienter som jobbat där. Hampe Fasman var ju regissör. Och han berättade hur det gick till att producera film. Min kära svärmor, Nasse Jonsson, var chef för Syatlien. Och det märkliga med Syatlien, där pratar folk. Där berättar man för varandra alla hemskheter och alla roligheter också för den delen. Nasse var en varm och impulsiv och god människa. Hon tog folk till sig med stora famnen, verkligen. Och
Det gjorde ju alla de här små inkikerna gjorde att jag kunde Sandro ganska så bra. Jag kunde Sandro egentligen bättre än många av de som var på Sandro kunde Sandro. Därför jag kunde alla historierna. Och det berättar man ju inte riktigt på jobbet, utan det är ju, där bollar man dem för sig själv. Så att det hindrar inte alla fall att när jag kom dit så satt jag med det och läste in företaget hela sommaren 63. Första i sjunde började. Och den första i sjunde 63 var ett märkligt datum på många sätt, därför att då öppnade också Svenska Filminstitutet med Harry Schein som chef sin verksamhet. Kenneth Hunt hade just tillträtt befattningen som vd på SF. Så det var liksom en ny tid som började ur många synpunkter. Sen var det väldigt laddat, kan man säga, på produktionssidan. Det fanns väldigt mycket drömmar om filmproduktion och folk som ville göra film som hade gått och väntat, inte minst på Filminstitutets ankomst med de bidrag som där då var förutsatta skulle komma till del för de som gjorde film. Så att här var det som att öppna locket till en krutburk. Det verkligen tog fyr och exploderade. Så det var en fruktansvärt spännande tid. På Sandvist, det var då konstruerat så att de flesta bolagen var så här, egna aktiebolag och hade egna chefer. Där fanns då framförallt då biograferna, där Stockholmsbiograferna löd under Sven Andersson som var systerson till Anders. Och där var Sylve Grampe, hans närmaste man, som också skötte en hel del av importen. Och på landsortsbiografen sköttes av Bert Andersson, som dock icke var släkt med Anders. Medan filmproduktionen sköttes av, i stort sett då av Josef Andersson, som administrerade det hela. Och han var då biträdd av Palle Edlund, som var väl den som höll i alla trådar och hade alla kontakterna med inspelningsgrupperna och såna här saker. Sen fanns ju Rune Wallekrans som hade hand om den kreativa sidan, det vill säga kontakten med regissörer och arbetade med manusen. Och han gjorde ju själva förspelet så att säga. Sen fick ju Josef och Palle ta hand om det när det kom till inspelning. Och sen hade vi då, det var mycket folk anställda där. Det var Sven Nyqvist som fotograf till exempel. Fanns den när jag kom. Han slutade sen när jag blev frilans. Rune Eriksson, som är nästan ett tekniskt geni. Han var dock kvar hela tiden fram till sin pension, tror jag nästan. Och sedan hade vi då teaterna. Teaterna var ju, Rune Wallekrans skriver om detta i en liten skrift, att teaterna var ju Anders Sandlers stora kärlek. Och han, jag nästan kunna säga, det var en passion hos honom med teater. Och han hade då, när han startade Sandler med biografer och sånt, så var han ju på något sätt Anders, när man tänker tillbaka på många synpunkter, var det ju en mycket, mycket märklig man. Han öppnade plötsligt teater på Royal, i Rödbyggrafens lokal på Kungsgatan under sommaren. Sommar var ingen särskilt bra tid för bio. Och hade man då inte någon bra film dessutom, så var ju teater roligt. Så det gjorde han. Och Lawrence Mansfield producerade, och där kom väldigt mycket fina saker på Rödbyggrafen. Sen då så blev det väl så att den första teatern riktigt öppnade var väl Skalateatern. Och Södran kom in i bilden. Och Oscars naturligtvis. Och det Oscar köpte han ju då av Gustav Walli, som lämnade den. För att han tyckte att han hade gjort sina år där. Och han kanske tyckte att det räckte. Och om Oscar säger Anders Sandler att andra har stora sommarställen, fina båtar och älskarinnor, och jag har Oscarsteatern. Och det är en fin sammanfattning, kan man väl säga.
både om hans kärlek till teatern och hans passion för den. På teaterkedjan satt Nils Perne som chef. Nils Perne var ju en gammal kämpe som visste vad det handlade om. Bredvid så hade han Silas Persson som kamrer. Och det var också en kämpe. Han administrerade. Och då när jag kom in så var det väl Oskars och Skala som fanns kvar. Södran var borta redan. Och Oskars hade väl haft stora framgångar just med Maffär Leidit. Som hade gått då 765 gånger. Vilket var rekord på den tiden. Och teatersidan var ju väldigt spännande på många sätt. Den är ju, teater är ju en levande grej. Som, det är en levande liv. Man har träffat människor när man svettas med dem. Och man är med dem alla 765 gånger. Om det nu är 765 gånger det handlar om. En film är en inspelning på 40, 50, 60 dagar. Sen är det en produkt liksom, som vevas och vevas i olika apparater. Skickas ut i massor av upplagor. Men där är det just den här korta arbetstiden man är tillsammans. Och det är stor skillnad faktiskt. Men nu blev det så att det blev filmen ändå som jag fick börja med tack vare Rune Wallercrantz. Lämnade företaget och gick till Filminstitutet där han blev rektor för filmskolan. Och så redan första, tror jag, januari 64 så var jag i full gång med filminspelningen. Och den första inspelningen vi då gjorde, eller jag skulle ta hand om, det var Charion. Bo Jonsson fanns på film sidan på Sandler. Bo Jonsson var produktionsledare. Och en ung pojke som jag förstår hade bestämt sig för att syssla med film. Vi fann varandra väldigt snabbt. Vi låg i London och pratade en vecka. Och pratade ihop oss. Och när vi kom hem så gick vi på vad vi skulle göra. Det var då i princip sagt att Charion skulle göras då. I stor utsträckning i Skåne, och det skulle vara en enorm apparatur som skulle skickas iväg, och det skulle kosta hemska pengar. Och jag sa, det är aldrig i livet, alltså, pengar är någonting som jag hatar att göra av mig, jag klarar inte det. Så jag sa att den får inte kosta mer än 800 000, och det var, vi var uppe över 1,5 miljon. Och jag vill göra andra saker också, jag vill inte bara göra en enda film. Och då började Bo Jonsson och Rune Eriksson, fotografen, att pussla ihop sig. Och de gjorde någonting som vi sedan döpte till Brandkåren. Det var en liten inspelningsenhet. Den skulle man praktiskt kunna rycka ut med. Om de väckte en plats mitt i natten så skulle man kunna rusa ner på kontoret och hämta ut sina grejer och sticka iväg och göra film. Så enkel och så lätt skulle det hela vara. Det var utgångspunkten för Brandkåren. Vi kommer inte riktigt dit, men vi kommer ganska nära. Och filmen kostade framförallt inte mer än 800. Jag tror den gick upp på 850 000. Men då fick vi också ta bort färgen. Och det var många som tyckte att det var alldeles fel. Men vi tog bort färgen. Lars Magnus var väl inte helt lycklig. Det var Lars Magnus som skulle regissera den. Och allting var annorlunda tänkt. Det var en helt annan rollbesättning som var tänkt till den filmen. Men det var någon som sa, men herregud, vi har ju haft en stor succé med Lars Magnus och Änglar finns då, med Kristina Skålin och Jarl Kulle. Och jag tyckte det lät ju helt rätt, så jag sa, för Guds skull, vi ska ha Jarl Kulle och Kristina Skålin. Det är ju järngänget, Lars Magnus, Kristina Skålin och Jarl Kulle. Där har vi ju. Det finns ju redan här vid företaget. Så det blev det. Och det fungerade, och Rune Eriksson dessutom som då fotograferade hela. Detta blev en jättefin trupp. Som arbetade hårt och gjorde den här filmen raskt. Och som sagt var inom ekonomiska ramarna som vi hade tänkt oss. Sen blev den dessutom Oscars nominerad. Och det var ju fantastiskt, den första filmen vi då producerade. Så att min stjärna, den steg ju på företaget. Och det kan man, mådde jag ju inte illa av. Utan det hade jag förmodligen mer nytta av än jag förstått efteråt så här.
Ja, det var den första filmen. Och sedan så fortsatte det. Det blev ju under åren hemskt mycket film. Jag har aldrig beräknat efter hur många, men det var många regissörer vi arbetade med. Det, Lars Magnus fanns ju fast anställd i företaget, så han fortsatte att göra film. Vilgot Sjöman kom ganska raskt in i bilden, kom från SF. Och han gjorde då flera filmbrottet, bland annat hans Nyfiken Gud blev ju den som så att säga rev en annan barrikad. Och det, jag brukar säga att Nyfiken Gud tog ungefär ett liv, ett år av mitt liv, bara med processer och advokater och professorer. Jag tror vi hade närmare, jag tror vi hade 9 professorer inblandade på upphovsrättsområdet och straffrättsområdet och det ena med det andra. Vi hade väl ett antal processer på gång och en dag var det faktiskt stämningsmannen uppe 3 gånger på mitt kontor och knackade på dörren och överlämna stämningar till olika saker. Men bara av 2 gällde Nyfiken Gul. Så det var också en erfarenhet. Man fick lära sig ett annat. Men vi hade bara ett enda åtal som vi drabbades av. Det var någon Sandbergs i någon sammanhang som författaren till den här Sandbergs. Han kände sig kränkt och han fick då rätt i att han hade blivit kränkt. Rådhusrätten dömde mig till 10 dagsböter. För detta. Annars så klarade vi oss ganska helskinnade rakt igenom, inga större skadestånd. Men en dag så tyckte jag att nu får jag slut med alla processer. Då köpte jag helt enkelt ut mig i det som var kvar. Och stängde butiken för alla rättsliga mellanhavanden. Mellan de som har tilltupsade filmen eller på annat sätt hade yrkanden på oss. Och då, sen var den sagan slut. Men det var ju också en spännande period och det var en spännande film. Och det intressanta sen med den filmen, det är ju egentligen det. Så fort ett land, det var ju många länder som levde under förtryck på den tiden, diktaturer och ja, det var inte bara diktaturer, det var olika former av förtryck. Men så fort den här frigörelseprocessen hade arbetat sig fram till ett crescendo och landet kände sig fritt, det gick till fria val, då importerades Nyfiken Gul. Och det var mycket intressant att se. Så när de kom och ville ha Nya Gud, då förstod jag att nu är det luft i luckan där nere. Men det var ju också andra länder. I Amerika så var det ju en herre som hade bestämt sig för att han skulle få in den här filmen och inte skulle vara någon klipp i den. Vilket ju gjorde att han fick processa. Han processade och vann. Så den kom in utan klipp. I Japan, där var jag faktiskt över, hade en presskonferens i Tokyo. Där kom den också in så småningom. Men det var kärvt, det var oerhört hårt. Men Vilgot hade bestämt sig för inga klipp. Så det blev inga klipp. Utan ville de ha filmen fick de ta den som den var. Men Vilgot gjorde ju sen efter det här en annan film för oss. Som handlade om svensk fångvård egentligen. Och det var en mycket intressant film, men den fick ju inte samma publiksiffra riktigt som Nyfiken Gud. Ja, det var många regissörer som passerade förbi. Kjell Grede var ju en debutant. Jag hade ju haft mycket nära kontakt med både Bibi och Kjell. Kjell och Bibi var ju, Bibi Andersson och Kjell Grede var ju då gifta. Så att vi satt ju många kvällar och pratade om film och han ville gärna göra Hugo Sofie. Och pengar, det hade vi ju inte särskilt mycket därför att vi arbetade så för att varenda krona vi hade. Jag brukar säga, vi har inte letat efter kronor, jag har ute och letat efter ören för att få det hela, pengar till hela kakan, allt som ska göras. Så jag sa, okej, kan du göra den här filmen för 500 000? Så sätt igång. Och det kunde han väl inte riktigt, men det var snudd på i alla fall. Och även där var det färg som var en diskussion, men han kunde behålla färgen. Men han jobbade billigt, han jobbade verkligen billigt. Och den kom till stånd. Och det blev ju en underbar liten film. Men det blev ju flera debutanter under åren. Jonas Cornell var en av de första som vi tog ut från filmskolan.
Han gjorde ett antal filmer för oss. Även han då fick börja med att göra den första filmen han gjorde oerhört billigt. Det var Bo Jonsson som tog sig an honom och produktionsledde honom. Det var genomgående att allting fick inte kosta. En del saker fick kosta, för det måste ju kosta, men de fick visa först lite grann att de kunde. Men det var ju, Maj Sättling var ju ingen debutant vid Gud. Men hon kom och hon gjorde film. Hennes film Flickorna är väl den som hon kanske är mest ledsen för, att den inte blev emottagen som hon hade hoppats. Nu har den ju fått en eftervärdering som de har satt filmen i strålkastarljuset plötsligt och säger att detta var ju en väldigt spännande film. Men det är så dags sen. Men det är inte så vanligt. Det är samma sak som med Roy Andersson till exempel, hans Giljap. Den blev ju totalt, ja inte totalt, men i stort sett väldigt illa åtgången vid premiären. Och efteråt har den omvärderats och sagt, herregud, det var ju också en spännande film. Men det var andra, Stig och Jan Eriksson gjorde film, Jörn Donner gjorde film och Yngve Gamlin gjorde film. Vi gjorde film med utländska regissörer. Vi hade Schacton och Olvar Kroos som gjorde en samproduktion i Frankrike med. Med till övergreppet. Bibi Andersson i överrollen. Vi hade Peter Watkins här från England som gjorde en film om krig. Och Susan Sontag som gjorde till och med ett par filmer här. Men det här var en väldigt spännande tid under 60-talet, för det gjordes film och det fanns ett intresse för film. Vi hade filmvågor. Vi hade då Tjeckoslovakiet som kom i sin våg. Vi hade franska vågen. Vi hade en italiensk våg och i viss mån kanske även i en liten jugoslavisk våg. Det fanns olika länder som kom här i etapper och vi importerade ju dessa filmer. Och det gjorde ju så att säga, hela filmdebatten väldigt spännande och rolig. Och vi gav ju också en viss stimulans till de svenska filmproduktionerna. Men så hade då Svenska Filminstitutets stöd fungerat och tagits emot på gott och ont. Och de såg hur det föll ut. På något sätt så gick luften lite grann ur filmen. Underbara värld, filmproduktionens underbara värld. Så att någon gång i 70-talet, så där, början av 70-talet, så var det inte lika spännande och lika vitalt som det var i början. Då varje film var laddad och det var oerhört spännande när de började och premiären var stor sak. Men det blev ju så då istället att helt plötsligt så fick jag liksom lite grann tid över och började fundera på biografsidan. Och där gjorde vi då olika utredningar. Bland annat så tittade vi efter hur är våra biografer belagda med folk. Och vi kom fram till att fullsatta var de egentligen bara söndagsmatinéerna för barn. Annars var det i snitt 20% beläggning på dem. Och biograferna var ungefär som regel på 500 platser. Så det var ju en ganska tråkig siffra att ta del av. Vi hade då flyttat kontoret till Floragatan 4, där hade vi installerat oss. Och vi hade krympt verksamheten ganska mycket. Vi var väl en 75, 80, 90 personer på företaget när jag började. Och nu när det var som kärvast här så var vi väl nere nästan bara 25 personer. Då ska vi komma ihåg att när vi hade som mest folk på våra biografer så hade vi 84 miljoner biobesök. Jag tror det var 1952. När jag började 1963 var vi nere i 43 miljoner biobesök. Och vid den här tiden började vi närma oss 18 miljoner. Så här hade försvunnit folk från våra biografer. Och därmed också naturligtvis pengar som gav oss möjlighet att göra saker och ting. När vi då började fundera på det här måste vi göra någonting åt, och utomlands hade vi kunnat se de första reaktionerna. De hade byggt
skulle fler biografanläggningar i London. De hade byggt till och med någon, eller några i Paris. Titta på dem där och tyckte att vi försöker. Och Grand blev då den första. Vi hade en arkitekt, Fredrik von Platen, som ritade och arbetade med det här. Och sen var det då vi själva, vår biografavdelning, som sysslade med det här. Det blev då Grand som sagt var invigdes 1970. Och sedan la vi ner ungefär halva biografkedjan och byggde nytt. På den tiden för 40 miljoner kronor, jag förstår inte var vi tog dem ifrån, men det gjorde vi i alla fall. Det var nya biografanläggare. Det blev 72 kom Saga i Lund som nummer 2. Och 73 blev det Royal och Victoria i Stockholm plus Linköping, Uppsala, Malmö. Och på det sättet växte det. Och det visade sig att det här var väldigt lyckligt. Vi fick mycket bättre ekonomi på en gång. Och vi kunde visa film. Vi kunde börja med den från stora salongen som var då på 200-300 platser som regel. Och sen trappa ner den via 100 ner till 70 platser ungefär. Så att filmen kunde ligga kvar åtminstone nästan tre gånger så lång tid i en stad. I en mellanstor svensk stad. Mot vad de kunde förr i tiden. Vilket innebar att vi sög ut sista besökaren. Och det var det som var viktigt för oss. För att det finns alltid folk som vill gå på bio. Och de jäkeln, de jagade vi fram. Men sen har vi ju arbetat så överhuvudtaget. Vi har ju suttit som spindeln i nätet. Sen har vi haft fruktansvärt mycket duktiga medarbetare. Och här fanns då, de flesta har gått via produktionen. Bertil Olsson var då produktionsledare för många av våra filmer. Bertil Sandgren kom in i bilden som produktionsledare. Bägge två kom över till biosidan kan man väl säga. Bertil Sandgren blev programchef för våra biografer. Och Bertil Olsson tog hand om importen så småningom. Och var oerhört skicklig på denna sida. Han tog till oss många utav de verkligt stora, stora filmerna. Gökboet icke att förglömma, som vi faktiskt, tack vare också våra flerbiografanläggare, höll igång i 10 år i Sverige. Och på 10-årsdagen så kom filmens producent och Emilius Forman hit och övervarade jubileet. Så det var en fest, spännande fest. Men som sagt, vi har haft mycket duktiga medarbetare. Och det går ju som en röd tråd genom alla de här olika områdena vi har rört oss inom. Både på biosidan och filmsidan. Jag har egentligen bollat ut bollen och sen har någon tagit hand om den. Och sedan så har de gjort någonting av det och kommit tillbaka med projektet. På det sättet har vi kunnat vara väldigt få personer som har arbetat med det hela. Och ändå arbetat väldigt nära varandra. Och haft kontroll över det hela. Ja, det blev alltså, kan man säga, i stort sett så blev det de första 10 åren åt filmproduktion och nästa 10 år gick till biografbyggande. Så kan man väl säga att de resterande 10 åren gick till teatrarna i stor utsträckning. Delvis därför att jag lämnade filmsidan helt och hållet bakom mig. Och där blev då Claes Olofsson chef för den. Film och bio. Och på det sättet kunde jag ägna mig åt teatern mer helhjärtat. Och då var det ju så att vi hade Oscars hade jag ju haft sedan 1965. Tills jag slutade då. Intiman hade jag också haft från 65. Skala hade vi 65 och den släppte vi 1974. Då Fria Provteatern köpte den. Och däremellan så hade vi också Maximteatern som vi hade under perioden 68-78. Och 1985 hade vi glädjen fått över Vasateatern. Det är en fantastisk liten teater, Vasateatern. Så att sista varvet, då satt vi då på Oscars, Intiman och Vasan, 3 utomordentligt underbara teatrar.
Intiman är en, det märker jag, den heter Intima teatern och det är precis en, det är en liten intim teater. Den rymmer visserligen 600 personer, men att stå på scenen där, det är som att ha publiken i knät nästan. Så känns det. Nåväl, här var det så att ska man dra några röda trådar här, så kan man ju säga det att det finns ju många skådespelare som verkligen har varit Sandrup-skådespelare, men så får jag uttrycka mig, varit oss trogna och hjälpt oss och dragit stora last. Och här finns alltså Jarl Kulle. Här finns Carl Gustav Lindstedt och många, många andra. Men sen finns det också såna här grupper som har kommit in och gästspelat. Men de som har dragit last på teater, det är de också scencheferna. Och där var det ju Svenjon som var chef då, först på Skala, och sen flyttade han till Maxim och sen flyttade han till Intima. Och vid alla byggen och ombyggnader så var han ju den som gjorde jobbet. Han byggde Maximteatern. Han byggde om Oscars, byggde om, gjorde ju Stockholms stad, men han skötte de teatertekniska grejerna. Så han har ju varit en kämpe på vår teatersida. Per Rosenqvist var så att säga Svenjons andre man och följde med bakom honom hela tiden. Han kom alltså via Skala och gick sen direkt till Oscars och blev platschef där. Då så har vi då Christer Engman på Intima som har varit med i alla herrans år. Hon började, tror jag, som 15, 16, 17 åring på teatern. Och med Vasan fick vi tillbaks Bert Lindström som tidigare var hos oss på Maxim. Det här är ju nyckelpersoner i teaterdramat. Det är väl Oscars är det tunga kapitlet här. Där Nils Pernesson då var chef först att åren, han dog ju på teatern. Han hade överanstängt sig, haft en hjärtinfarkt och gick upp och misskötte den på ett genrep. Och föll ned och dog framför mig. Sen fick jag tyvärr uppleva det en gång till med Per Rosenqvist som var platschef då när vi gjorde Fantomen. Men det är också detta med Oscars att man gav järnet på Oscars. Och det var dag och natt. Och de kunde inte gå hem. Det gick inte att säga till dem att gå hem överhuvudtaget. Det gick inte. De visste inte vad hem var i det läget. Men han dog också på teatern. Mitt under uppsätt jag Fantomen. Och det ger en bild av så att, säga, att teatern kryper innanför huden på en ibland. Men det är också spännande. Det är mycket spännande. Vi fick i alla fall till stånd en hel del. Oscarsteatern var ju väldigt risig. Jag brukade säga att om man stod i belysningsbåset och det tog lite fel där, så var det fungerade som avrättningsbås. För då tog man på två strömkablar på en enda gång. Och sen behövde man inte göra mer det året eller det livet. Men jag vet inte om det var det som gjorde intryck på Stockholms stad, men i vilket fall så sa vi upp kontraktet och sa att vi flyttar inte in igen. Vi kommer gärna tillbaka, men inte förrän det är reparerat och renoverat. Och det gjorde de, så vi hade stängt där för ett antal år. Och sen blev det en väldigt fin teater. På denna teater har vi då, Glada Änkan har ju varit den stående programmet, så säger den har vi spelat tre gånger. Och jag tror varje gång har vi spelat åtminstone två första gånger ett och ett halvt år. Det var 67. Sen öppnade vi då 1974 igen och att den kom tillbaka så raskt. Det berodde ju närmast på att det var tal om att Ingmar Bergman skulle göra en inspelning på film av Glada Änkan. Och sen bildade det inte någonting av, men då var vi redan igång med föreställningen. Och sen kom vi tillbaka 1984 igen med Änkan. Men det är genom att vi har varit så länge på Oscar så blev det flera pjäser så här som kom tillbaks. Jag tror Charles Förstinnan hade det två gånger, Maffär Lady hade det två gånger. Och det var inte bara Oscar som vi hade så med, utan det blev ju också min team som jag hade mycket, mycket lång tid. Genom den här breda verksamheten vi hade på teatersidan så blev vi ju också
tillfälle att visa olika saker på teaterna. Vi hade ju mycket gästspel. Vi ibland, någonting som var oerhört uppskattat, det var ju Dizzy Jones som kom till Intima Teatern. Första gången. Var väl 1980, någonting 81. Och de spelade då Memories of Music och gjorde direkt succé. Och sen kom de tillbaks ett antal gånger. Men den stora succé på Intima kanske annars var Casino-epoken. Den gick ju då ifrån 73 till 79 under stort jubel. Men det var ju hela det gamla kasinogänget då som kom tillbaka och gjorde en repris på sina succéer från gamla kasiner på Bryggargatan. Men det var ju inte bara såna här enklare och lättare stycken som vi hade nöjet att ta emot, utan vi hade ju också gästspel på den lilla teatern i Helsingfors. Med Lasse Pöyste då som här, han blev oerhört uppskattad. Och den här lilla ensemblen han hade då. De spelade Jorden runt på 80 dagar. Candida och Moje och Körsbärsregård. Jag vet inte allt vad de inte spelade. Och det var alltid utsålt till sista platsen de kom. Sen flyttade han upp till Tammerfors Arbetarteater. Och då kom de hit med honom. Och det var ju också mycket, mycket intressant och mycket framgångsrikt och spännande. Så att, sen hade vi mycket, mycket annat. Vi hade operaskolan, vi hade dansaftnar och även operan gästspelade ibland hos oss. Men hela teaterverksamheten var ju krävande och dyrbar. Det dyrbaraste vi gjorde, det var väl Fantomen, som vi då efter mycket om och med fick. Och även här var Bertil Olsson inblandad i förhandlingarna om denna rättighet som de slog som praktiskt taget över hela världen. Jag tror vi var ett, två, tre. Jag tror jag inte vi var nummer fyra i världen som fick den där möjligen femma. Och det ansågs då mycket remarkabelt. Vi hade premiär 1989. Och det var en mycket dyrbar premiär. Den kostade 32 miljoner i uppsättning. Och föreställningen kostade sen så mycket pengar per kväll att vi måste ha utsålt praktiskt taget för att det skulle fungera. Och det hade vi. Vi spelade nu 6 år. Och under dessa år var vi, tror jag, aldrig under 96% beläggning. Men sista året så var föreställningskostnaden uppe i nära. Jag tror det var på 280-290 000 per kväll som det kostar att spela. Som vi alltså måste spela in varenda kväll. För att bara betala kostnaderna. Men det gjorde vi också. Men det var en dyrbar föreställning. Och det är ju tyvärr Oscars problem att det är en teater som är dyr att driva. Det är inte bara de artister som har rollerna, utan det, till detta kommer ballett, kör, orkester. Det är ibland stora orkester. Jag tror att på Fantomen var det 32-mans orkester. Och sen till detta kommer hela tekniken. Och det var inte småsaker när det gällde Fantomen. Och naturligtvis ska då allt detta som kommer till det hela. Men det var ett stort spännande äventyr och det gick bra. Och jag tror att förköpen var så stora så att vi behövde aldrig lägga ut några större pengar på detta äventyr. Utan det spelet gick mycket, mycket bra och var mycket trevligt. Ja, Maxim kanske jag ska säga några ord om också. Den kom ju till därför att vi lade då ner Oscars och vi tyckte liksom att för reparation. Och då tyckte vi liksom lite grann att vi måste kanske ha en teater till, varför vet jag inte riktigt. Men det var också det att vi hade en pjäs som vi inte ville bli av med.
utan vi ville fortsätta spela och hade kontrakterat en annan uppsättning, nämligen Bali den Borgerlige, som skulle premiera i början av 1968. Så att på det sättet kom Maxim till. Det var då inköpt för att driva som biograf, men det var inte så lyckosamt som biografdrift. Och då tänkte vi, okej, då gör vi teaterraden. Som vi i alla fall har behov av en teater här just nu. Och så får vi se vad som går bäst, teater eller bio. Vi kan köra den på bägge sätt. Och vi hade premiär på Bali den Borgerlige. Återigen naturligtvis Carl Gustav Lindstedt och Margareta Krupp. Och det blev en spännande föreställning. Det handlade om socialdemokratins erövringar, kan man säga. Och det var lite roligt att se folk reagerade väldigt intensivt på premiären. De satt och kastade papper på varandra alltid som de tyckte illa respektive bra om saker och ting. Och sånt är ju roligt när folk deltar så aktivt. Det höll vi på att spela fram till 1978. Och sista föreställningen var då Helgonet. Den lilla operetten med Nils Poppe i rollen. Och sen tog Maxim togs över då av Alle Johansson med gänget Lill Lindfors, Brasse och Magnus Härenstam. Och sen har de ju, även det gänget har spruckit upp, men i stort sett så finns de kvar i alla fall. Alle är fortfarande ansvarig för driften där. Och de spelar vidare. Så att i så avslutades så småningom då, vi var först hälften delägare i Maxim och sen köpte de upp även sista halvan. Till allt detta kom naturligtvis, när man ska beskriva ett liv, hela denna värld av organisationer som man tillhör och får representera i. Och där har jag naturligtvis varit mycket långvarig i och med att jag har suttit så länge i företaget. Så att om man ska säga, tala om rekord i att sitta, så har jag det i många av de här organisationerna. Jag har suttit hemskt länge i Filminstitutets styrelse, vilket var hemskt roligt att följa verksamheten där med olika chefer och olika ordförande. Det var ju dock en slags motor i hela filmsidan. En annan mycket viktig organisation på filmsidan, det var ju Producentföreningen, där Ola Elbin var då primus motor. Ola var ju en kristallklar advokat som hade väldigt klart för sig vad han höll på med. Jag hade en väldigt nytta av honom i filmprocesserna. Därför att vi rörde oss då på ett område som var rättsligt sett väldigt oprövat. Jag var den första som fälldes i upphovsmannens rättsfrågor när det gäller den här moralregeln. Så att sen fick jag höra att alla juridiska studerande fick komma och säga, jaha, det har jag läst om i läroböckerna. Men det var inte Ola Elbens fel, utan vi hade andra jurister på inkopplade på de här problemen. Men det gjorde det att när man är inne på ett sådant område, då är det så fritt fram för spekulationer, och det spekulerades och ingen visste ju riktigt vad det var som skulle bli. Utom en. Och det var intressant därför att han såg filmen, och det var just den här Droit Moral och Sandbergs historien. Så kom han ut och så sa han, ja, ja, ja. Och detta var professor Strömholm. Ja, tio dagsböter blev det också. Och det blev det. Så att det finns ju de som också tror ganska rätt. Men det var ju inte bara filmsidan, det var också Teaternas Riksförbund. Där jag satt i alla herrans år. Och det har ju också varit en mycket vital och rolig organisation. Med också det att det var liksom en insikt i alla teaterfrågor i Sverige. Det där fanns alla orkesterföreningar med, alla privatteater, alla statliga kommunala teater. Och det gjorde det att man fick en överblick på hela området teater. Och genom Filminstitutet och Filmproducentföreningen så hade man överblicken inom film. Sen fick man då naturligtvis en del extra uppdrag av olika slag. Jag satt i operautredningen och fick gå igenom hela operans ekonomi och sätt att fungera, vilket ju inte var ointressant heller.
Det var ju en period som jag satt i Nordiska rådets rådgivande kommitté för kulturellt samarbete. Och det var också intressant därför att där kom det in i de övriga nordiska ländernas problem av olika slag. Så att de här utsiktsposterna då av olika slag gjorde att man fick en god översikt. Jag satt i Palatsteatern i Köpenhamns styrelse i många år. Jag satt i en biografstyrelse i Helsingfors. Och det har ju varit en stor glädje att se att därifrån kan man ju konstatera bland annat att vår egen biografsida inte var så tokig i alla fall. Och att vi har hamnat ganska rätt med våra satsningar och våra tankar. Du har en dotter som jobbar på Sander? Jag har en Anna Katarina Lindgren som jag heter. Anna Katarina Lindgren. Hon kom när hon gick ut franska skolan och sa nu vill jag åka till Frankrike och lära mig franska. Men herregud, jag har gått till franska skolan. Nej, för jag har det vill säga. Men vill du börja på Sander imorgon så går det bra. Hon börjar på Sander. Så hon börjar dagen därpå. Slutar i skolan på fredag tror jag börjar på måndagen på Sander. Och satt och klippte film åt Vilgot. Jaha. För det skulle man göra, det sades då. Det är själva grunden för filmutbildningen. Så det satt hon tror jag ett år och klippte film i ett mörkrum. Så småningom kom hon ut. Hon ägnade sig både att göra kläder till film och hjälpa till med olika saker. Och hamnade så småningom nu på reklamsidan. Så att hon nu vill på press- och reklamsidan på Sandlerbiograferna just nu. Klädkunskapen fick hon av sin mamma? Ja, just det. Jag har ju alltid tyckt om att arbeta med mina närmaste omkring mig. Där jag är gammaldags. Och helt fel har jag förstått. Det ska man inte göra. Men jag har aldrig brytt mig om vad som är fel och rätt. Men så att Gertie som då ägnade sig åt och hade stort intresse för kläder och var utbildad för kläder. Dr. Bäckmans skola. Hon satt jag rast på att göra teaterkläder. Och hon gjorde många stora uppsättningar åt oss. Bland annat på Oscarsteatern ett antal. Och så att på det sättet har jag ju även haft jobbet hemma. Och jag tycker det är väldigt trevligt. Jag menar, det man håller på med, det håller man på med. Det andra får man ta på lediga stunder. Du, hur ser Sanders framtid ut? Vad händer med Sander om? Ja, Sanders framtid. Teatern är ju helt borta nu därför att den nya styrelsen som tillträdde här, de tyckte inte att det var... Jag vet inte vad de tyckte egentligen. Jag tror inte de visste vad de gjorde riktigt. För det var väl ingen som visste någonting om företaget egentligen. Så de sålde dem. Det var väl det sista jag fick göra så var att sälja Oscarsteatern och Intiman. Och det var då förhoppningen att de i alla fall skulle bolla Vasan. Men så det är borta. Filmimporten ligger väl numera tillsammans med nordiska enheter och liksom biosidan i Sander Metronom. Så att det vet jag inte, det är bara 50% Sander. Men Sander idag är ju egentligen Sander AB. Och Sander AB äger då aktierna i Sander. Sanders aktier alltså i Sander Metronom, vilket jag tror är 50% av dem. Och sen äger de då det som Sander äger, fastigheter och olika saker som vi har förvärvat under åren. Så Sander AB som sen i sin tur ägs av Anders Sanders stiftelse. Så det är stiftelsen som egentligen äger allting. Och dit pengarna ska gå. Dit skickas också pengar. Så att varje år har ju Anders Sanders stiftelse en utdelning till människor som då ska få pengar. Det är äldre förtjänta och det är unga studerande som det heter i huvudsak. Och det är efter då stadgar som gjordes av Anders Sander. Du måste vara stolt över det du har gjort. Ja, det är ju historia idag. Alltså, så därför så, jag måste säga att jag har haft ett fruktansvärt roligt liv. Det är nästan så att det är lite fräckt tycker jag. Så roligt har det varit. Och sen har jag haft tur. Jag har alltid träffat människor som har låtit mig vara i fred.
Jag har Erik Wennerhag vid det laget var ju helt fantastisk. När han avgick och slutade så sa han Göran Lindgren har haft en chef i 7 år men det har han inte märkt. Och det, men det visar hur han, vilken frihet han gav för sin faning vad han gjorde. På samma sätt så har Tor Broad, min nästa styrelseordförande, också låtit mig vara i fred. Och haft förtroende för mig. Och detta tror jag är något som är mycket, mycket sällsynt. Och det är väl en del av problemet med Sandra, att det fanns ingen ny person efter mig att lägga förtroendet på egentligen. Med de försök vi gjorde så var det väl inte så bra. Och det var väl så att Claes Olofsson var inte alls inställd på teater. Han tyckte att film var ett arbetsamt nog. Så att det är väl ett av problemen. Att hitta efterträdare och såna här saker. Och vi ser ju nu när de ska rollbesätta nya tv-chefer och sånt här, vilken bonda det är. Eller där en chefredaktör för en tidning ska tillsättas. Det är ju det är en mycket besvärlig process att hitta folk till de här jobben idag. Så att jag hade tur. Jag kom in i Sandlös i en väldigt bra period, en spännande period. Och jag, när det gäller pengar så var jag väl ganska nära. Jag förstod precis vad Anders Sandlö menade. När han var snål, som det kallar det så. För att jag var nog också ganska snål. Men för mig var det inte alls främmande. Och jag kände mycket varmt för det där företaget. Jag många gånger tänkte, herregud, det är oskojigt att få vara med om. Att sköta Anders Sandlös bolag. Och inte minst när jag hörde Nasse berätta om det hela. Så att nej, jag har haft ett fruktansvärt roligt liv. Stolt, jag vet inte, nej, det är inte det framförallt. Det är snarare en slags glädje, en slags lyckokänsla. Vi är stolta att du blev direktör i alla fall för Sandra. Tack ska du ha för ett trevligt samtal. Tack.